Ja, jag gör som jag brukar göra. Jag går och känner lite först. Mm. Runt. Det känns som att det finns någon här från andevärlden som är kopplad till er, så att säga. Det är det första jag känner. Någon person som inte har kommit igenom riktigt, så att säga. Eller som vill nå fram. Det är det första jag känner. Någon som kanske vill säga någonting. Och det känns som att det är mycket känslor med. För jag får lite så här, som man säger, ståpäls när jag står här. Och det är som att det finns mycket saker som inte sagt, eller ja. Det känns som att den här själen har inte riktigt fått ro med det som var, så skulle jag säga. Det känns som att det blev ett avslut som inte blev... Ja, man planerar väl inte sin död, om man säger så, men det känns som att den personen inte var färdig med sitt liv. Det är min första känsla. Det känns som en man i så fall. Och jag uppfattar inte han som stor. Utan ja, ordnat byggd. Men ja, inte stor växt. Den här mannen måste ha funnits i den familj. Ja. Han kommer här för att på något sätt säga hej. Okej. Att jag bryr mig om er väldigt mycket. Även om ni kanske inte tror det. Och det är lite grann den här känslan att... Ja, ah, men det är ju bara jag. Mm. Det är ju bara jag. Det är ungefär som att du kan ta fram ett fotalbum och så kan du bläddra upp en bild. För han finns där liksom, på bild. Okej. Okay. Och ni har talat om han lite då och då liksom. Mm. Och det som har varit. Och det känns som att... Han är en del verkligen av historien bak i era liv på något sätt. Och det har också påverkat er väldigt mycket. Era liv. Hans liv. Det är vad han säger. Det är liksom fokus mycket på dig. Och så är det ett barn. Kopplat till dig. Mm. Ett barn. Alltså det är mycket fokus på dig. Och så är det som en koppling till ett litet barn med dig. Ja. Som han visar. Mm. Förstår du vad jag menar? Alltså, ja, jag tror att jag förstår. Ja. Mm. Jag går vidare, får vi se. Åldern på han är ju lite svår, men jag uppfattar ändå inte honom som en gammal man, utan en yngre man, alltså en yngre person. Jag ser honom, men jag känner mig uppgiven. Jag känner mig lite nedstämd, om man säger så, med honom. Deprimerad och... Mm. Ja. Att han kanske nästan... Jag kan inte säga att han valde att ta slut på sig själv, men det är nästan min känsla. Mm. Att han gjorde det. Mm. Han vill det väl. Han vill att ni ska ha det bra, det är det han säger. Och att han på något sätt vill gå vidare. Mm. Han har inte kunnat. Att han har inte liksom gjort färdigt eller var färdig med er. Han har inte sagt det han ville säga liksom, det här. Att han verkligen ja, älskar er, för det är det han säger. Mm. Jag vet inte vad det är som hoppar så här, men jag vet inte om han hade en hund eller... Eller hade han en hund? För det är precis som att han hoppar upp ner så här, och att han brukar leka med den där hunden. Det känns ju inte som att det var så förfärligt länge sedan han gick bort, va? Är det 2-3 år sedan? Kan det stämma? Ja.
nu fick jag sån här. Då kommer han alltså upp på mig. Det är precis som jag vill gå fram och krama om. Så då oj. Så säger han, ja, ta hand om er. Jag är en idiot, säger han. Ja, förstår du? Alltså, han säger verkligen så. Jag är en idiot. Fast ni förstår ju vad han menar. Det förstår vi. Ibland var det precis som att det inte fanns någon riktig styrning, förstår du? Det är precis som att ibland så kunde han göra saker som man inte hade riktig kontroll över. Exakt. Det är precis som att det bara spårar iväg och så händer det någonting oförutsägbart. I det här fallet så slutar det, som jag upplever i alla fall, med hans död. Ja, det verkar onekligen som om Mikaela och Ulrika känner igen vem Lena fått kontakt med. Efter pausen fortsätter Lena förmedla de budskap hon får till sig. Det är ju så att jag går i skåpen och känner mig hemma. Alltså, det är som att du kommer inte bo kvar här.